Tja! Idag får jag besök av den dansante sångfågeln Oscar Sia. Söt som socker och trevlig som få. Vi kommer prata om hur det är att vara kändis på mattelektionerna. Och vad tycker han egentligen om alla sina fans? Inte nog med detta. Oscar kommer lära mig att dansa cha-cha. Och jag ska visa er höstens allra hetaste moves på dansgolvet. Välkomna till Med Klara Henry. Sia. Tack! Vad kul att ha dig här. Tack, det är kul va? Vad roligt att du tycker det. Ja. För din del så började ju allting när du var med i X-Factor. Ja. Berätta om hur det gick till när du sökte. Jag gick till Malmö Arena en dag, skitskolan, och gick dit. Och sen så sökte jag till X-Factor då. Mm. Och ställde mig i kö som alla andra. Och sen så, ja, så var det hela den här processen, audition, och sen till slut kom jag till liveshowerna då, och sen så åkte jag ut. Så det var typ hela, hela historien. Men var det nervöst att söka? Det låter som att det inte var någonting alls. Att det bara, jo, men det var nervöst, det var det. Men jag hann inte liksom tänka så mycket. Det var så här, jag hade drömt om det så länge, eller att söka till Idol då. Det hade jag drömt om. Men sen la det ju ner. Mm. Så då fick jag söka till X-Factor. Söka till. Ja. Så att det blev X-Factor. Men det är jag väldigt glad för. Ja. Men du åkte ut, du kom åtta va? Mm. Mm. Var du nöjd med den placeringen? Nej, det var jag inte. Nej, men det, alltså jag kände att det hade gått så, det var typ femte veckan och sånt, av tio veckor. Och sen så efter så här, tredje veckan då hade jag glömt att det var en tävling. Då var jag såhär, nej men jag kommer aldrig åka ut. Känns det som såhär bara i all oändlighet. Sen till slut så när jag väl åkte ut så var det lite så här, ja just det var en tävling också. Lite fan och. Ja. Men det har ju gått hur bra som helst. Mm. Ja, men eller hur? För jag, alltså, när jag först hörde talas om det, då trodde jag att du hade vunnit X-Factor. Jaha. Jag tänker att det har gått så jäkla bra för dig. Nej, men det känns ju bra. Ja, för att de andra gör ingenting. Nej, men vad hände där? Lite taskigt. Efter X-Factor så åkte vi på en turné där vi signerade mycket. Sen så ringde den snubbe som frågade om jag ville tillsammans med Berang. Eller sidekicka Berang. Tillsammans med Lelou i Melodifestivalen. Och på den vägen blev det. Sen så blev jag signad på EMI. Och nu är jag här. Mm. Nu är du här. Ja, nu är jag här i Klaras talkshow. Herrejäkulen. Nu är ju musiken ditt yrke. Men du sjunger och dansar på fritiden också, eller? Sången har alltid varit min fritid. Ja. Har du några andra hobbies utöver det? Nej. Nej. Jag är sjukt tråkig. Nej, jag har inga hobbies. Nej, okej. Så vad är det bästa med att vara artist då? Oj. Är det mycket gratis mat? Ja. Och alla gratis grejer. Nej, det är inte det. Men det är mycket, men det är så här, träffa fansen och allt sånt där. Ja. Stå på scen, sjunga, stå i studion, vara med i skapande processer från en låt som är typ halvdan till en jättebra låt. Nu tycker jag faktiskt att du bara berättar om allting som artist innebär. Vad är det bästa? Det absolut bästa är ju då att stå på scen och träffa alla fans. Ja, för jag läste på din Twitter. Du skriver ju väldigt mycket om hur mycket dina fans betyder för dig. Ja. Gör de verkligen det? Ja, annars har du inte skrivit det. Ja, men alla artister säger så. Jo, men okej, men tänk dig så här. Att jag drömt om detta så länge. Mm. Och det har bara varit en dröm. Och sen så visst, jag kan bli, så blev man signad på ett skivbolag. Men det är ändå fansen som håller en igång. Liksom. Det är ändå fansen som gör att jag fortfarande får göra detta. Hade jag inte haft några fans hade jag inte kunnat gå vidare. Men hur, alltså, vad gör de? Eller det är klart att de har tagit dig dit du är. Men vad då, sover du bättre om natten? Eller hur? Nej. Nej. Nej men alltså vadå gör de? Nej, de skriver fina grejer och lägger, de kommer på spelningar och sånt där. Okay. De är där, de finns där. De bara där. Finns och det är det som är det bästa. Ja. Okej. Okay. Jag älskar mina fans himla mycket. De är de bästa jag har. Nej, för det har man ju aldrig hört förut. Men jag har hört att du får ganska mycket gosedjur på dina fans. Vad gör du med dem? De finns i ett rum hemma hos mig. I ditt sovrum? Ja, nej. Har du ett speciellt rum bara för gosedjuren? Mm. Gosar du med dem någon gång? Nej, det är min mamma som tycker att det här är kul. Okej, Oscar. Vi säger så. Okej, men Oscar. Hur ser en vanlig dag ut i ditt liv? Är jag hemma och går i skolan, då vaknar jag jättetidigt. Och tar bussen jättetidigt för att jag bor ute på landet. Och åker till skolan. Sen kommer jag hem och då somnar jag oftast väldigt många timmar. För att jag ska plugga, men jag lägger mig i sängen istället, så då somnar jag.
Och då vaknar jag dagen efter och har lite ångest av att jag inte har pluggat. Ja, och så går jag till skolan och så får jag fler läxor och sen så står jag där med alla läxor. Annars kan jag vara här i Stockholm och då är det mycket musik och så. Då gör jag typ sånt här. Okej, okay. Men du bor inte i Stockholm alltså? Nej. Nej. Är det att vara flickidolen på skolan då? Nu har det börjat massa ett och så här 97 och så det är lite farligt. Det finns saker som jag aldrig lämnar huset utan. Plånbok, nycklar, mobil. Men ibland om man är lite för stressad eller har lite för mycket att tänka på, då kan det hända att man glömmer någon av sakerna. Typ mobilen. Ja, jag lyckades glömma min telefon idag när jag skulle till kontoret. Och ni kan sluta skrika hysteriskt, för det är jättelätt hänt. Och än så länge så lever jag. Men när jag berättar för folk att jag glömt min mobil hemma, är deras reaktion i 9 fall av 10 det här. Hur? Nej. Åh herregud, nej men stackare här. Låna min, du kan logga ut mig från Instagram om du vill. Ja, jag vet. Det är jättehemskt att jag inte kan instagramma min lunch eller ringa min mamma när jag vill. Och jag kanske dör. Jag är medveten om risken att jag kanske inte har så långt kvar. Så därför vill jag nu för er alla meddela att ni är alla välkomna på min begravning. Skänk hellre pengar till fonden för människors rätt att få rava på bussen än att köpa blommor till graven. Jag älskar er så mycket. Du går ju i 2:an på gymnasiet. Yes. Vad pluggar du för någonting? Samhälle. Jag pluggar hela tiden. Men hur är det att vara liksom värsta flickidolen på skolan då? Men jag går ju på en gymnasieskola så det är liksom inte... Nu har det börjat massa ett och så här 97 och så det är lite farligt. Vadå? Vad kommer de fram då? Nej, men de kan stå och glo väldigt... För jag har, eftersom jag är lite efter i skolan, av olika skäl, då så går jag med matten med ettorna också. Och det gjorde jag första gången igår. Och då gick jag in i klassrummet och så då, det blev väldigt obekvämt. Vad hände då? Nej men de började så här väldigt titta väldigt mycket och viska och så här som att jag inte men riktigt var välkommen. Fram. Nej. Men det är ju jättedrygt. Ja, men vad ska de det med gymnasieelever? Ja, hade du velat så här gå fram och bara hej. Ja. Nej. Om det är Oskar Sia som kommer nej, in i mitt klassrum hade jag bara shit på fritt. Nej, det hade blivit värsta grejen. Det hade inte varit lite töntigt. Det tror jag också de tänker. Men när jag la upp min första grej på YouTube som blev liksom stor, då kom det fram folk till mig som jag aldrig hade sett innan på skolan. Men det är kul. Ja, det är jättekul. Är du glad då? Ja, jag blir jätteglad. Mm. Har inte du blivit det? Jo. Ja, men där hör ni Oskars matteklass. Nästa gång ni har matte och Oskar kommer in i klassrummet så ger de en stående ovation. Ja. Eller fast nej. Alltså inte gymnasiet. Och det här är killen som säger att hans fans betyder allt. Ja, men... Ja, vi har, alltså, gymnasiet är lite så här, jag vet inte, det känns lite konstigt. Stämningen har blivit konstig.
Uh-huh. Men börjar du bli skoltrött då? Ska du plugga vidare efter studenten? Nej. Det vet man inte. Nej, det vet man aldrig. Ska du göra det? Ja, det hade jag tänkt göra, men inte nu. Du har ju italiensk blod i dina ådror. Yes. Märks det på något sätt? Nej. Inget hetsigt temperament? Jo, ibland kanske. Dålig bilkörning? Va? Har du börjat även köra? Ja, jag är bra. Ja, då så. Det kommer inte massa fördomar. Nej, men... Varför skulle italienare vara dåliga på att köra? Det är fransmän som, som är dåliga på att köra. Kan du laga pasta då? Ja. Pizza? Ja. Och så vad kan det vara? I don't know. Har du en stor familj? Ja. Yeah. Mm. Hur många syskon? Fem. Fem. Så du är sjätte... Eller du är nej, jag är inte yngst, men jag är en av sex. Ja. Mm. Hur, var är du i skolan? Jag är nummer fyra. Fyra. Så jag är i mitten, precisely. Okej. Okay. Men vad tycker dina syskon om att brorsan har gått och blivit kändis nu? Men de tycker nog det är jävligt kul. Ja. De är så här, de bråkar lite om vem som ska följa med på alla efterfester och så. Aha. Har någon av dem frågat dig om du kan liksom fixa in dem på något sätt? Nej, men min bror, min storbror följer gärna med så här och träffar folk. Mm. Timotej och sånt. Mm. Fan, vilken lyx. Yes. Mm. Pratar du italienska då? Nej. Inte det minsta? Lite kanske. Vad kan du säga? Men jag kan liksom säga vad jag kan beställa en glass. Man beställer en glass. Ciao, vorrei una pallina di cioccolato. Oh. Det där skulle jag vilja kalla riktigt glassig italienska. Göteborg! Åh, oh, det där gick rakt in i mitt hjärta. Uh-huh. Vi håller på och lär mig en cha-cha. Cha-cha-cha-cha. En cha-cha. Cha-chan är en liten latindans. Och det är jättemycket så här, röra på höfterna och hänga med armarna. Jag känner mig nej, det var en åtta. Men det var som en åtta! Här, vroom, vroom, vroom. Okay. Det är ganska svårt. Två, tre, tja, ihop, tja, ihop. Två, nu gör du inte ihop. Nej, jag vet. Fan. Klars styrka är att hon vill väldigt gärna lära sig sånt. Hon är duktig på det här. Men hennes svaghet är att det inte går så bra. Ihop! Fan. När man går chattestegen så ska man låsa knäna. Och Klara vill inte låsa sina knän. Ibland förstår jag dock inte riktigt vad han menar. Man låsa benen. Då var det liksom... Va? Två. Du måste låsa knäna. Sätt dig på benet. Så. Sätt dig på det benet. Okej. Okay. Hon är väldigt bra på höftrörelserna. Så det är något positivt. Riktigt bra. Hon kan bli magdansös eller sånt där. Jag kan faktiskt rulla med magen, så jag är halvvägs där på magdansen. Ja, ja, ja. Vad ska man hänga till magen? Nej, fan. Se. Du har ingen flickvän? Nej. Vill du ha en? Nej, alltså, jo. Vi kommer nu att göra ett lyft. Välkomna tillbaka. Jag sitter här med Oscar Sia. Yes. Din första singel heter #fail. Ja. Är du bra på hashtagga? Ja. Gud vad härligt, för nu ska vi köra en lek. Okej, okay, vad kul. Som jag kallar för hashtag-leken. Ja. Så vi ska sätta dina hashtag-kunskaper lite på prov. Okej. Okay. Jag kommer visa dig en bild och du ska hashtagga den med en lämplig hashtag. Okej. Okay. Är du redo? Ja. Jag bara hashtag snygg. Nej, det kan jag skriva. Go away. Jag tror jag hade hashtaggat ut så här ettans gång i tabell eller någonting. Du liksom visar det så fint. Ja, men det kanske nu är lite roliga humor jag, men nu hade jag hashtaggat så här. Jag tror ettans gång i tabell. Ja, men ett. Kanske tre. Hashtag 10. Så. Är det 10 nu? Jag förstår att matte är lite svårare ämne. Så. Vi har en till bild. Andra bilden. Är du redo? Ja. Alltså, varför tar alla mina bilder? Hashtag... Gilf. Kan du förklara vad det betyder för de som inte vet? Nej, det får de googla. Jag tror jag hade tagit upp hashtag fail på den. Varför då? Hashtag fail. Men det är ju jätteyng legobit. Ja. Hon ser ganska gammal ut. Ja. Lite för gammal för dig. Därav Gilf. Fast utan den. Härligt. Jag tänkte på din senaste singel, Without You. Mm. Handlar den om någon speciell? Nej, det gör den inte. Ingen tjej som du sa i ditt liv? Nej, den handlar mer om så här... Nej, den handlar inte om någon speciell. Ingen flicka? Det är bara en bra låt.
Nej, men Without You, det känns som att den borde handla om någon. Ja, men den är alltså inget så här personligt. Jag känner att alla som lyssnar på den får välja själv. Okay. Du har ingen flickvän? Nej. Vill du ha en? Nej. Jag trivs som singel. Så du ska inte kunna tänka dig att dejta ett fan? Nej, alltså jo. Det hade inte varit några problem. Eller det beror på vad det är för människa liksom. Mm. Ja, det är klart. Mm. Ingen i din så här mattegrupp? Någon 97? Ingen 97. Nej. Okej. Okay. Du är ju sjukt duktig på att sjunga, som vi alla vet. Finns det någonting som du är riktigt jäkla dålig på? Spela fotboll. Det är jag med! Jag sa... Åh, vad härligt! Jag kan väl bolla, ja, det går inte ihop. Det är som att, alltså, om du hade kastat en boll till mig nu så hade jag inte fångat den. Är det mycket mima framför spegeln när man är artist? Det är, ja, ibland. Det är ofta så här i duschen typ. Så har jag en dusch och så har jag spegeln där framme. Aha. Och så sätter jag på lite musik. Öva koreografi i duschen. Det brukar inte gå så bra. Har du testat? Nej, jo, ibland, men då brukar jag ramla. Okej. Okay. Nu ska vi köra en lek till som jag kallar för pest eller kolera. Okej. Okay. Du ska få se två bilder. Mm. Och välja vad du helst skulle vilja ha eller okay. vara. Mm. Okej. Okay. Skulle du helst vilja ha en Mike Tyson-tatuering i nyllet? Eller alltid gå i klänning? Personligen så tycker jag att du är jäkligt snygg i långt hår och klänning. Men en tatuering i nyllet är ju inte heller direkt so bad. Alltså jag hade tagit tatueringen. Skulle du kunna bära upp den, tror du? Ja. För jag tycker du bär upp klänningen väldigt bra. Nej, jag hade tagit tatueringen. Har du provat att gå i klänning någon gång? Nej. Skulle du vilja prova? Nej. Men jag hade tagit tatuering. Du har, fan. Jag tycker du är snyggare i klänning, men ja. Oh. 2, 3. Tja, tja, tja. 2, 3. Tja, tja, tja. Klara gör framsteg, absolut. Hon börjar tycka det här är roligt, här med. Hon klarar sig. Det börjar kännas bättre nu med att så här, låsa knäna. Jag börjar förstå vad han menar. Och det börjar sitta, känns det som. Ja, vi har jätteroligt ihop. Det här är skitkul. Vi kommer nu att göra ett lyft. Så har vi gått den typ sista snurren. Tja, tja, tja. Och så du bara munrakar bak. Så här lite snyggt. Så, och så kommer jag bara stå här och ta emot dig. Du springer mot mig lite långsamt nu. Så. Så kommer jag bara ta det här och så kommer vi bara skjuta upp dig i luften. Där. Nu ska vi köra Dirty Dancing-lyftet. Det är så någon bara så här. 2, 3, 2, 3, 2, 3. Mm. Jag har faktiskt aldrig blivit lyft så här innan. Så jag lägger väl mitt liv i Oskar Kjender. Fan. Kom igen, Klara! Okej. Okay. Nej, men det gick ju inte jättebra för Klara i lyftet. Men hon är i alla fall vid medvetande. Men hon lever i alla fall. Hallå, hör du mig? 3. Hon får jättebra hjälp i alla fall. 5, 6. Nej. Ingenting. Ringer du likbilen? Ja. Hej och välkommen, Hanna Pihl. Det är inte självklart att kvinnor har samma rättigheter och möjligheter som män. Ost. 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 Ost.